Ja, nu är det sen höst, nästan vinter, och det är dags att klippa ner klematis. Och det kan vara ett bekymmer med när ska man klippa klematis. Och det beror faktiskt på vilken typ av klematis man har, vilken art man har. Det här är en viticella klematis, det som tidigare kallades italiensk klematis. Den blommar efter midsommar på sensommaren. Och den blommar på de nya årsskotten som växer fram varje vår och försommar. Så därför klipper jag ner den hårt. Om jag låter den stå och inte klipper ner den så blir den risig ner till och ser tråkig ut. Och genom att klippa ner den så ger den också en ny kraft. Så den blir ändå större och finare för varje år. Trots att den klipps ner så hårt. Och blommar bara mer och mer för varje år. Så fram med sekatören och klipp till. Även om det är vinter. Skulle du inte vilja göra det nu så går det att göra det på vårvintern också. Men innan våren kommer igång. Och man kan se att en del skott faktiskt är gröna. De har redan börjat växa. Men jag klipper bort det för att om det kommer en köldknäpp så dör de i alla fall. Och det kommer nytt underifrån till våren. Så det behöver man inte oroa sig. Lite kallt om händerna är det.